Vill du vara själv? Har det varit för mycket barn på dagis? Vill du känna för att vara själv nu lite? Ja. Är man lite trött när man kommer hem från dagis, tycker ni? Emma. Brukar du också vara det? Emma är inte dagis. Alltså, var hon också sjuk? Nej. Va? Var Anna där idag då? Ja. Anna var dagis. Är ni jättetrötta när ni kommer hem? Kristina, älskar du mig? Jo. Ja, nog. Du vet när. Nej. Om du hade varit borta och hon hade varit hemma, då hade hon varit jätteglad när du kom hem, tror jag. Då hade hon verkligen. Men Gustav, älskar du Stina då?